Så är det dags att gå på dagens första spaning. Göran, varsågod. Tack för det. Gå på var ordet. Därför att jag ska leverera årets recension av julskyltningen. Äntligen! Som jag har gjort några år här i spanarna. Kastanjetter och konfetti. Mm. Ingår det där i din profil på något sätt? Ja, det är mina jultraditioner i alla fall. Ja. Och det är väl en sorts profil. Och varje år så måste jag motivera varför det här som inte riktigt är en spaning ändå plats i spanarna. Och i år så uttrycker jag det som så att Andy Warhol, han sa som bekant att varuhusen, de är vår tids museer. Och om han hade rätt idé, och det hade han förstås, då är julskyltningen årets häftigaste vernissage. En sannskyldig Venedig-biennal längs vinterblöta svenska stadstorg. Jag tror att många har just gått och frågat sig, hur ser det ut i Salzburg? Väldigt vackert. Jag kan säga, ni där? Ja, exakt. Och jag kan upplysa att det inte är klocktornen som saknas. Det är väldigt pittoreskt och det är UNESCO-minnesmärkt och allt. Det är otroligt vackert. Och de är fullständigt julrabiata. Alltså ställer inte mellan en österrikare och liksom en kanderat äpple, för då blir ni trampade platta. Det rann glühwein ur öronen på folk och jag köpte massvis av julpynt så väskan bågnade. Jag älskar allting med julen, traditionen, bland annat julskyltningen. Det här fullständigt är fullständigt vanvettigt. Är det religiös? Det var en personlig fråga. Ja. Nej, det är jag nog faktiskt inte, utan jag är nog mer traditionell. Så alltså, jag gillar fest. Jag gillar party, jag gillar formen. Det har blivit en tom, själlös ritual för mig och det är så jag vill ha det. Mycket dekorerad sådan. Vita, ni vet det här svenne-minimalismen, om man ska kalla det så. Mm. Att man bara tar sin tillflykt, att en månad om året kan man bara kasta upp allting på vägen. Nåväl, det har vi inte tid med. Nej. Vi börjar med recensioner. Hamngatan på NK, eller förlåt, NK på Hamngatan. Nordiska kompaniet. I Stockholm. I Stockholm, inte i Göteborg. Som alltid, hårdsatsning. 5 fönster, rörliga dockor, musik. Men här finns ett mörker. Ni minns alla jultomten som kräktes ut barnens önskelister för 2 år sedan. Det är ett ångestskri mot kommersialismen. Som följdes av förra årets elegi över ett raderat kulturarv. I år satsar NK hela sin hovleverantörs tyngd på en illusionslös iscensättning av ödesbunden, dödsdömd klasskamp. Ah, och tillsammans bildar de här skyltningarna en bitter triptyk. Men vad är tomten? Är han folkpartist eller? Tomten förekommer inte i årets skyltning. Ska det här föreställa kulturkonservativt? Det är bara djur. Men vad ska man visa för barnen då? Jo, det ska jag berätta. Första fönstret ser vi hur djuren förbereder människornas julmiddag. Det är svarta katter i små nätta, ni vet, så här husjungfru-uniformer med små förkläden och hetta. De dekorerar matbordet. Och i källaren under så görs maten av, gissa vad, möss. Trevligt, vi vill alla få vår mat tillagad av skadedjur. Rör de sig allihopa? De rör sig, de snurrar, de rör om i grytor och stekpannor. Ratatouille, handlar inte det om en matlagande mus? Ja, det gör det, men jag känner just det här sammanhanget. Nej, det är inte russin i lussebullen, det bara ser ut så. Men katterna och mössen, de är alltså tjänstefolk. Det blir till en sorts Downton Abbey där vi tar vårt utnyttjande av naturen till sin logiska slutpunkt, djuren som slavar. Den drabbande klarheten är som ett hårt slag i mellangärdet. Klasspolemiken hårdnar, men kommer den från höger, från vänster eller från en obestämd plats i rummet? Frågan lämnas obesvarad. Downton Abbey. Just det. Men det och den här skyltningen. Ja, det är samma klassskildring. Alltså de här liksom... Den mysiga klassskillnaden helt enkelt. Men hur ska man tolka den? Hur ska man tolka? Det är just det. Är det, är det här en kritisk skildring eller en önskedröm? Svaret kommer i fönster nummer 2. Den inleds med en skriven vers. Det är så här. Fågel, fisk och mittemellan samarbetar och bråkar sällan. Tack för den upplysningen. Har du läst Darwin? Kampen för överlevnad, är den bekant? Rävar och ankor. Rävar och ankor. Kapital och arbetare i lönsam långdans. Mm. Men en bäver i tablåns utkant anar oråd. Han gnager på en julgran. Det är en uppenbar protesthandling. Mm. Granen svajar, men den faller inte. Revolutionen som frustrerad ansats. Upproret som fastfrusen ångest. Ah.
Är du ensam om den här tolkningen? Jag ska säga att det är en väldigt speciell upplevelse att som i förmiddag stå och liksom bredvid barn som liksom, titta, katten rör sig. Med det jag säger, kapitalets kapp. Men jag menar, nej, det är öppet för tolkningar. Det är det som all bra konst. Ja. Jag förstår, precis. Men björnen som sover innanför ett fönster, han reagerar inte på musiken. Som det här brännbara musikaliska budskapet. Eller musik och musik, här ser man en viss cynism. Hur låter en hund och en griskör? Ja, alltså man undrar. Just griskören vill man inte höra i jultider, tror jag. Nej, det är en hårdom över ideologiska teoretiker som levereras här. Och versen i fönstret börjar då med skynda, vakna, ring, ring. Sen, nähe, det händer visst ingenting. Björnen sover, vill inte bli väckt. Tror jag det, sövd av konsumtion som han är. Jag förstår att det är någon revolutionär cell som har planterats i NKs... Ja, men det är svårt att se avsikten här. Men vad man kan se tycker jag är att NK levererar en glädjelös men konsekvent satir. Ja. Skarp, oroande, drabbande. Mm. Så en glad överraskning tvärs över gatan. En rörlig julskyltning från H&M. Välkommen in i matchen. Det var inte igår som de körde med sånt. I alla fall inte i Stockholm. Och de gör det med en entusiastisk, kompromisslös nihilism, det här projektet. De bara skrider till verket. Och i fönstret så ser vi 8 helklädda barn i olika åldrar. Men de här till synes välbärgade barnen, de är likgrå i synen. De är flintskalliga och saknar ögon. Är de mutanter? Ja. Är de gravallvarliga? Men vad som finns här är julklappar. Body snatchers. Body snatches. Och julklapparna, paketen, de är inslagna med svarta sorgband. Det tolkar det själv. Ja. Och de här klapparna, de rör sig. De kanske också är mutanter. 3 av de här paketen har vingar. De flaxar håglöst. Men åt vilket håll? Mot barnens famnar? Nej, glöm det. De flyger bort mot fjärran. Inga klappar åt er mutantungar. De absolut. Osynliga barnen. Men det finns en möjligen lite mer positiv. Jag ska säga 2 fönster till blixtsnabbt om jag hinner. Jag har tidigare, tycker jag själv, med rätta hånat Åhléns minimalistiska staplande av varor till djur. Men i år, måste jag medge, de har inrett en sympatisk skyltning komplett med rörliga dockor. Oh. Back in business and kicking ass. Och det här fönstret på Åhléns då, på andra sidan Sergels torg, det känns som en kommentar eller kanske epilog till NKs klasskamp. För även här är det katter i ett kök. Man undrar om det finns samarbete här. Mm. Ja, ja. Men katterna i det här köket, de arbetar inte. Kaos härskar på julbordet. Det är lussekatter och julklappar, till synes utkastade på måfå. Katterna leker istället, de hoppar rep och sånt där. Mm. Är det frid och fröjd? Ja. I en barnvagn. Notera en barnvagn, den är inte till för sånt. Där sitter 2 katter och bollar med en julkula. Men var finns barnet? Det syns inte till. Finns det under dem? Har de kvävt barnet? Ah. De välkomnar kaos med stoisk, kylig värdighet. Det är starkt. Nästan för starkt. De har gett upp. Jag hinner inte med varuhuset pubs satanistjul med hårdsminkade bleka par klädda i sårskorperött. Och jag hittar inte på det, jag lovar. Försedda med överdimensionerade djävulshorn gjorda av människohår. Det här går att titta, det är sant. Så jag sammanfattar. Ska vi tro årets julskyltningar är botten nådd. Den enda vägen är verkligen upp nästa år. Mm. Men om inte, så är jag ändå här och rapporterar om 2014 års julskyltning. Ni är förvarnade. Tack så mycket. Ja, och jag ska inleda med att säga att nu är det dags. Vad alla möjligen inte har väntat på, men får ändå. Och några verkligen ser fram emot. Ja. Så där står jag utanför varuhusen bland entusiastiska föräldrar och blåfrusna barn och liksom försöker ta in fönstret, dess mening. Jag hamnar nästan i trans. Jag känner att jag är inte så mycket recensent som shaman i de här ögonblicken. Så, vi mjukstartar med Buttericks. Här råder då en sval, nästan
programmatisk stringens, skulle jag säga. Och det förvånar ju inte för oss som minns förra årets björntema som Buttericks körde då med sin eleganta antydan till en uppäten guldlock. Är det minimalism alltså? Jag skulle inte, ja, det, inte alltså det, är ganska, det är mycket prylar och ja. Det är ganska svulstigt och sådär rent bildmässigt, men jag skulle säga att det råder en intellektuell minimalism. Alltså det är en väldigt... Vem menar att det finns en nästan snålhet i både människosyn och hur ska vi säga livsåskådning? Du kommer glad, förstå. Jag är glad att du inte sa livsmod. Nej. Ja, du väntar bara tills vi kommer de senare fönstren. I alla fall, det här fönstret i julskyltningen på Buttericks, centralt mitt pang mitt i rödbetan där ser vi en snödrottning kan man säga. En skyltdocka med en vit klänning. Hon kanske är en ängel för hon har vingar. Mm. Och klänningen som sagt den är vit och hon är likblek. Och hon är omgiven av, på ena sidan har hon en sovande och helt vitklädd tomte. Han ligger horisontellt. Och till vänster så finns det en vitklädd liten flicka. Och vem är det då? Är det den här vita ängens dotter? Eller är hon själv som barn kanske? Eller, det är min teori, en representation av vad som återstår av hennes samvete? Nej. Man kan inte övertolka Buttericks. Nej, men ärligt talat, en sak kan jag säga. Jag har gjort det här tidigare. Som sagt, hittills så har ingen gråtande dekoratör ringt och liksom sagt att jag har förelämpat dem. Trots att jag ibland har ganska hårda ord. Och det kan bero på två saker. Det ena är att de förstår skämt. Det andra är att jag kanske är den enda som tolkar dem rätt. Och det tredje är att de inte lyssnar på. Just det, jag vill inte Gud säga det. Förbjuder, men det tredje, att jag skulle sakna betydelse. Nej, det är jag som är världens centrum. Bort det. Vilken slags ängel är den här kvinnan med vingarna? Jag tror att vi alla förstår det. Tomten till höger sover inte. För hon är dödsängel, naturligtvis. Döden, okrossbar, onåbar. Det är starkt. Ja. Nästan för starkt. Illa till mods drar vi vidare mot Åhléns. Och deras skoningslöst cyniskt darwinistiska tablå gör oss inte lugnare. Först har de ett fönster med ett mjuka djurtema och längst ner, både i fönstret och statusmässigt, finner vi den ständigt deprimerade Ior, ni vet, åsnan från Nalle Puh. Och bredvid honom finns två Ior till som är hälften så stora. Det är uppenbarligen hans små barn, Ior junior 1 och 2. De är lika ledsna. Och vi vet ju att psykiska åkommor och depressioner ibland kan gå i arv. Ja. Så det här är ju liksom, men det här är inte genetik det handlar om, utan det handlar om att åsnor är bytesdjur. Jaha. Och det är insikten om det som har förminskat och förkrossat dem. De vet vad som väntar. Mm. Det finns ett starkt dödstema i nästan alla de här fönstren, kommer ni upptäcka. Men byten för vem då? Alltså, är någon... Jag är så glad att du frågar, Ingvar. Ja. Därför att för en enormt... Känns nästan uppgjort. Ja. De är bytesdjur för en enormt glad och väldig nallebjörn. Oj. Som finns ovanför dem. Det är som en slags klassstege fast i naturen. Han finns ovanför dem och han är så glad som en björn bara kan bli med rått, färskt åsnekött i blick. Ja, två, de är så små. Bokstavligt talat, de är verkligen små. Och bredvid den här björnen finns en lika nöjd katt, tror jag det. Och för att undertrycka budskapet så gör man reklam för olika föremål. Små plasttallrikar som gjorde att äta åsneföl på. Och sen till vänster här fönstret så finns som av en slump Tove Janssons klassiska Vem ska trösta knyttet? Jag tror vi alla har svaret, här finns ingen tröst att få. Det här temat fördjupas och förmörkas om möjligt i nästa fönster. Och där är det rörliga figurer. Hurra! För första gången på åratal på Åhléns, ska jag säga. Alltså, heders för det. Och här är massor av rovdjur. Det här temat fortsätter kring två julgranar. Och jag räknar till 27 ugglor, två isbjörnsungar, en vuxen isbjörn, tre varghundar. Och de förhåller sig inte till varandra på något sätt. Inte ens till de små kaniner som skräckslaget hukar under granarna. Och gömmer sig desperat. Ja, desperat. Men de hade på sätt och vis inte behövt det. För de här rovdjuren, en del vaggar föraktfullt med huvudena. Det gör till exempel isbjörnsungarna och hundarna. De stirrar utåt, mot oss, mot publiken, mot konsumenterna. Mm-hmm. Eller är det vi som ska konsumeras? För deras tomma blickar, de är inte anklagande, de är inte uppfordrande, de är hungriga. Och i fönstret så ser vi åtta helklädda barn i olika åldrar, men de här till synes
välbärgade barnen, de är likgrå i synen. De är flintskalliga och saknar ögon. Är de mutanter? Ja. Är de gravallvarliga? Ja, alltså man ser ju inget uttryck. Nej. De har ingen mun heller. Så att det liksom kan det vara marsianer? Ja, det kan vara svårt. Möjligen. Jag tolkar det som genetiska skador efter en kärnkatastrof. Oh. Men vad som finns här är julklappar. Body snatchers. Body snatchers. Och julklapparna, paketen, de är inslagna med svarta sorgband. Det tolkar det själv. Ja. Och de här klapparna, de rör sig. De kanske också är mutanter. Tre av de här paketen har vingar. De flaxar håglöst. Men åt vilket håll? Mot barnens famnar? Nej, glöm det. De flyger bort mot fjärran. Inga klappar åt er mutantungar. Fem paket är jordbundna. De har robotben. De rör sig. Och även de naturligtvis bortåt ifrån barnen. De orkar inte ens konsumera. Vet de inte att det är jul? Men någonting rör på sig. Och det är, I'm not making this shit up, för övrigt. Det här hittar inte jag på. Det är små, små guldkvinnor i smurfstorlek. De snurrar runt, runt med trumset kring halsen. Och det är årets underligaste bild som jag har sett. Och jag bara undrar, då kan man tänka sig att de skramlar med de här trummorna. De försöker väcka de här kvinnorna till absolut ingen nytta. Och då tror jag, det här är otroligt underligt. Ja, ja. Så jag går till nästa fönster och hoppas att det kan klarna. Och där finns det då barndockor. Och det är samma arméuppställning. De är i samma trans som står lika stilla. Men de blundar inte. De behöver inte. För de har inga ögon. Nej. De är helt släta. Perspektiv. Ja. Jo, nej, alltså nu hinner vi inte ens med NK som hade ett väldigt ambitiöst fönster. Jag känner nästan att jag önskar att jag kunde säga att det här kommer ni hitta på nätet, men det kommer inte göra. Nej. Kan du inte bara briefa lite? Det var en slags klassstruktur kan man säga, ja. med årets sorgligaste bild, om ni kan tro det, Nisse Depp. Mm. Det finns en tomte som gråter och en tår när natten, förlåt så här, jag kan inte läsa vad jag själv har skrivit. Han fäller en tår när vatten behövs, står det på en lapp bredvid. Så att han gråter bara när han kan dricka sina tårar. Så fattig är Nisse Depp i konsumtionslandet. Det är väldigt dystert alltihop. Men jag tror faktiskt att jag har hittat, om vi ska se framåt, så har jag faktiskt hittat ett, jag ska inte säga positivt budskap, men kanske hoppfullt. Det är mörkt, men det finns tröst. Till och med i det mest tröstlösa fönstret på Åhléns, ni vet det där med de rörliga björnarna och pingvinerna. Det är där några kaniner finns under granen och hukar. Och det finns hopp i världen. Därför att det är okej, hot och hyggliga saker finns runt om oss. Men det finns också skyddande grankvistar att gömma sig i. Stampe och Lille Skutt, de klarar sig i midvinternattens köld. Åh, vad gripande!